Och den här figuren ser vi först en instruktionsbuffert. Om vi tittar här, vi ser. Hit hämtar processorn instruktioner som den tror att den ska utföra. Egentligen hämtar den dem från cache-minnet, instruktionscachen, men eftersom vi inte lärt oss någonting om cache ännu så kan vi tänka oss att den kommer på något sätt från minnet. Och vilka instruktioner är det den ska hämta in då? Jo, då, det är den får tips från den här branch history table. Så kolla den vilken instruktion den förmodligen kommer att behöva och så hämtar den in dem. Så lägger de dem här i tur och ordning här. De som börjar närma sig slutet av den här bufferten, de blir avkodade och tolkade som att de är flyttalsoperation till exempel, eller heltalsaritmetisk operation, eller en hoppinstruktion, eller läsa eller skriva från minnet till och från minnet. När de har kommit hit så blir de efter ett tag skickade till en kö här, väntan på att få köra. Sen när de är först i kön och dessutom att deras indataoperander är tillgängliga, såklart, annars kan de inte räkna så mycket, så får de börja räkna i den här så kallade funktionella enheten. Det finns ett antal olika typer på funktionella enheter. Så det första vi såg alltså var instruktionsbufferten och branch history table. Nästa del som behövs för en superskalär processor, det är att hålla reda på i vilken ordning instruktionerna egentligen körde från källkoden så att säga, eller från programmet. Och alltså inte källkoden utan från maskinkoden i programmet som datorn ska utföra. Och det behöver inte vara samma som ordningen på källkoden eftersom kompilatorn kan ha bytt ordning. Men i alla fall, om vi säger att programmet först har en addition och sen så har den en villkorlig hopp här, branch greater than. Ja, så kan vi tänka oss att den hämtar in additionen, lägger den först i den här reorder buffern. Nästa instruktion är branch greater than. Den här hoppinstruktionen gissar att det är den här subtraktionen som den ska utföra härnäst. Det vill säga att den hoppar till en subtraktion eller att den inte hoppar och efter den så fanns en subtraktion. Så den gissar att den ska utföra den här. Efter ett tag så upptäcker den att den gissade fel. Ja, då måste den hämta in andra instruktioner istället. Så då så dels så uppdaterar den här branch history table och säger att det var inte så bra att gissa som jag gjorde förra gången. Och dels så hämtar den in rätt instruktioner. Och dessutom så stryker den alla instruktioner som ligger efter i kön. För de här är ju felgissade. Alltså de ska inte ha någonting med programmet att göra. Okej? Okay? Det var det. Så då har vi sett två delar av de här tre väsentliga för en superskalär processor. En sak till angående reorder buffern, det är i vilken ordning de får lämna dem. Jo, det är bara den äldsta instruktionen som får lämna den här. Eller de äldsta, för det kan vara flera i samma klockcykel. Så en spekulativ instruktion, den kan ju vara här. Men om vi säger att det är en skrivning till minnet. Här har vi en skrivning till minnet. Om vi gör den spekulativt, ska den få ändra i minnet då? Nej, det är ju svårt att ångra sig då. Så att en del instruktioner, de får inte göra någonting förrän de är garanterat icke-spekulativa. Det vill säga att det är garanterat att de verkligen ska utföras. Och då det är när de är de äldsta instruktionerna. Så det är två syften. Alltså de är ju relaterade. Dels att kunna stryka instruktioner rätt. Och dels att veta när det är helt säkert att man kan påverka
tillstånd som minne till exempel. Ja, nu ska vi titta på rename-register. Och vi kan tänka oss att vi har 80 rename-register för de 32 heltalsregistren. De här rename-register, det är helt enkelt en array som innehåller register som är samma, lika stora som ett vanligt register då. Mm. Hur fungerar detta då? Jo, vi har en tabell över vilket register, eller rättare sagt var data från ett visst register finns. Och för varje riktigt register som vi kommer åt från programmet så finns det ett rename-register. Och det finns information om vilket rename-register man använder eller att man inte använder något rename-register för det här registret. Och är det så att vi inte har något rename-register för den så sätter vi bara ett streck där. Då så låter vi den här instruktionen börja. Och att den går igenom de här köerna och så, det kan vi stötta igen så länge. Men det viktiga är hur den hanterar rename-register. Och nu vill den läsa operanderna en i taget. Vi börjar med register 2. Då tittar den i den här tabellen. Så ser den register 2. Vilket rename-register använder den? Nej, inget alls. Okej, okay. Då kopieras värdet av register 2 till den här instruktionen. Samma sak med register 3. Den här additionsinstruktionen, den vill skriva till register 1. Den får inte skriva direkt till register 1, utan den får ett rename-register istället. Vi kan säga att den fick rename-register 21. Mm. Så det betyder att när nästa instruktion kommer hit, det är en division. Nu ska den hämta sina operander. Och då tittar den på R5. Nej, det finns inget. Så då bara läser. Alltså det finns inget rename-register. Så den tittar bara vad är värdet av R5 och så hämtar den det värdet. Okej, okay. Och vad är värdet av register 1? Det finns inte. Utan då inser divisionen att den ska vänta på att rename-register 21 har fått ett värde. Så då vet den det. Det vill säga att den här divisionen, den kan inte börja beräknas förrän rename-register 21 har fått ett värde. Okej, okay, så då får den vänta på det. Och vad händer sen då? Alltså alla de här, de låg ju i turordning här, men det blir så mycket att sudda så att de, jag ritar inte ut dem i de här. Sen så kommer en store-instruktion. Ja, just det. Jag glömde en sak. Nämligen divisionen här. Den vill ju skriva ett register 4. Så då så vill den ha ett rename-register till den. Och kan vi ju säga att det är 22 istället. Ja. Den får inte ta 21 för den är redan upptagen. Och ja, då är den här divisionen den är färdig för oss just nu. Den kommer att börja dividera någonstans senare. Nästa instruktion, det är store word. Den behöver 3 stycken källoperander. Och destinationen, det är ju minnet. Den instruktionen ska ner hit till load store-enheten. Då tittar den på alla de här registerna och ser om de kommer från ett rename-register. R4, ja, den väntar på rename-register 22 med andra ord. R7, oj, den har vi inte med här, så den behöver inget rename-register och inte R8 heller. Okej, då vet den här store att den ska hit, ligger och väntar i kön, att det är dess tur och att dess operand har fått ett värde. Nu kommer vi till den här instruktionen. Ja. Den vill hämta register 1 och register 2. Register 1, det kommer ju därifrån. Mm. Så då får den vänta på rename register 21.
Och sen så vill den ha register 2. Det kan den få med en gång. Och den här vill inte läsa register 4 utan den vill skriva register 4. Så vad gör den då? Jo, då begär den att få ett nytt rename-register. 23 till exempel. Eller vi kan ta 35. Det kan vara vilken ordning som helst. Bara något som är ledigt. Vad vi har sett nu det är att rename-register 22 är det är ingen som är intresserad av det längre. För allas efterföljande instruktioner, de är ju intresserade av register 4 som kommer från den här subtraktionen. Så här ser vi en som vill ha register 4. Den är absolut inte intresserad av det register 4 som divisionen vill skapa. Eller ja, producera. Utan här står det helt enkelt, vilket är det senaste aktuella rename-registret för det här riktiga registret? Den där skulle jag sudda ut också. Okej, så. Och nu är frågan. Vad har hänt här då? Jo, nu har den här instruktionen. Den har ju möjlighet att komma före den här skrivningen. För att när den här additionen här, när den har producerat ett värde till register 1, då kan både divisionen och subtraktionen sätta igång. En division tar till exempel 30 gånger längre tid än en subtraktion. Så då kan vi tänka oss att den där är klar. Vi sätter en ny tabell här. En nytt klar. Ja. Och där skriver vi ingenting för den är inte klar. Den där är inte klar heller för den väntar ju på register 4. Men vi kan säga att den också är klar. Ja. Och då så den här. Den väntade på rename-register 35. Och det har varit klart. Så då kan den här också sätta igång och räkna. Och vi säger att den också blir klar. Så då betyder det att de här tre instruktionerna, de är färdiga. Men nu har den här, den är inte färdig nu. Så, nu, vad vi har lyckats med nu, det är att vi har kommit förbi att vi slipper vänta på ett output dependence. Här har vi ett output dependence mellan den skrivningen och den skrivningen. Och ett anti-dependence mellan den läsningen och den skrivningen. De här anti- och output-dependence, de är egentligen inte, alltså de finns ju på riktigt, men egentligen påverkar de inte värdena i programmet. Utan det bara råkade vara så att de här hade fått samma register. Det vi har konstaterat hittills, det är att rename-register kan användas för att ta bort negativa aspekter på anti och output dependencies. Men det är viktigt att komma ihåg att de också fyller funktionen av att kunna ha spekulativ exekvering. För om man skrev direkt till ett riktigt register, ja, då skulle man ju förstöra det registret. Så då kan man inte ha spekulativ exekvering. Utan rename-register är ju någonting som spekulativa instruktioner kan skriva till utan att förstöra de riktiga registren. Sen om de blir upptäckta att de var felaktigt exekverade, då får man spola tillbaka och uppdatera tabellerna så att efterföljande instruktioner kan använda rätt register eller rename-register.